11, 32. Let's say again. Factorisera med kvadreringsreglerna. Okej. Okay. Då har vi A. Aha. Okej okay, då. Aha. Okej. Okay. Säger den. X upphöjt till 2. Plus 6x. Plus 9. Den här är kvadrater väg 2. Så om vi kan hitta 2 multiplicerar med x multiplicerar med 3. Då blir det 6x. Och det går bra. Så har vi. Den här är 3. Upphöjt till 2. Det är x upphöjt till 2. Så har vi x adder med 3. I parentes i kvadrat. Titta på b. Jag tar det här då. B. Säger den. Ah, vi har b, c, d. Okej. Okay. Titta. Titta bort där. Tar en annan penna bara. Okej. Okay. B. Säger den. X upphöjt till 2 minus 12x och därmed 36. Så det här är 6. 6. Om vi kan hitta negativ 2 multiplicerar med x multiplicerar med 6. Och det blir negativ 12 då. Så har vi x subtraherar med 6 i parentes i kvadrat. Så enkelt är det. Det här är bara den som ni ska leta efter. Om ni kan hitta den. Då har ni kvadreringsregler som ni ska tänka. Okej. Okay. C. Ser C. Här x upp till 2. Och där är med 20x. Och där är med 100. Så vi, som ni ser nu, det har 100 här. Det är 10, multiplicerar med 10. Så har vi, om vi hittar 2 multiplicerar med x multiplicerar med 10 är 20. Det går bra. Så har vi x adderar med 10 i parentes i kvadrat. D. Så det är d. X i kvadrat. Så grar med 16x. Och där med 64. Och det är 8 där, 64 är 8. Den här är 8. 8. Så om negativ 2 multiplicerar med x multiplicerar med 8, det är också 16. Så det funkar. Så har vi x subtraherar med 8 i parentes i kvadrat. Ja, det var det.